Ett flygplan, ja? Ja, det är ett speciellt väldigt dyrt flygplan som jag har köpt i Holland faktiskt. Jaha, jaha. Vad är det, en Cessna? Ja, det är väldigt fint. Jag är lite rädd för min brors... Leo! Att inte han ska slå sönder det liksom. Väldigt rädd är jag för det. Vem är... Leo! Ja, det är min bror. Jaha, är han elak eller brukar han lura dig? Ja, alltid. Ja, man ska inte vara elak, jag känner många som är elaka. Jag får inte titta på den. Ja, klart du får det. Åh, fin färg måste jag säga. Visst är det. Den är väldigt fin. Varsågod. Det är nämligen jag som är Dio! Du ser. Dio! Ja, det är jag.